Tips från coachen Robert Gustafsson. Upplevelseresor är populära i England, för där lockar man turister bland annat med att man kan sova i Lady Dianas säng för 400 000 kronor. Och jag vet inte om det är i Sverige, men jag har en känsla av att man skulle betala rätt mycket för att få raka Bosse Bildoktorn. Vad tycker du om trenden med upplevelseresor, Robert? Det är skit vad jag är. När jag åker på semester, då vill jag ha semester och ingenting annat. Semester. Ska ha lugnt och ro. Ja. Jag vill inte se några jävla fråkvisa marokkaner som kommer att fråga efter en läcker roll på stranden när jag sitter och ligger och solar hela tiden. Nej. Det är vansinnigt. Massa japan med sina jävla instamatikkameror och tandtråd mellan tänderna hela tiden. Det är vidrigt. Jag vill inte ha dem. Jag vill inte ha sådana här åker taxichaufförer med sådana här hemoroidmatte sitter de och kör vilse. 5-6 mil. Jag ska till hotellet. Hallå. Jag vill inte ha sådana här. Okay. Jag redan. Vilka turister vill du ha här då? Jag vill ha fina turister, renraka turister. Nej, vad säger jag? Renraka nudister. Vad var frågan? Vilka turister vill du ha här? Ja, men snälla Anders. Vilka turister? Ja, men snälla Anders. Förra veckan så sa du att du ville prata om det här med att du känner dig övergiven när du har bajsat. Tycker du? Det var jag. Men nu vill du inte prata om det alls. Vad sa du? Du vill inte prata om det nu alls. Jag har aldrig sagt det där. Du förnekar det nu. Jag förnekar det totalt. Du tycker att det är helt normalt. Det är ingen här som tycker att det är normalt. Nej, ingen tycker att det är normalt. Nej. Förra veckan sa du till mig att din fru har lämnat dig och gått och gift sig med din äktenskapsrådgivare, va? Dina barn slår dig, kallar dig för miffo. Va? Nej, förlåt Anders. Får jag applåd för det här? Jag ska inte... Nej, det får du bara sluta övergreppen. Men du, det här med upplevelseresor och betala 400 000 för att sova i Lady Dianas säng. Är inte det att lura turister på pengar? Tyst! Va? Tyst! Vadå tyst? Är det inte att lura turister tyst, på pengar? Tyst! Kan en döv och handikappad medmänniska i rullstol få göra sig hörd här? Den här studien är inte handikappanpassad. Jag fick krypa upp i stolen alldeles själv här. Och det är inte lätt för en lam person. Du är varken lam eller någonting annat. Du är inte handikappad. Det är visst. Nej. Du sitter och skrattar åt mig för att jag är döv. Är det nej. Du gör ju det. Hur kan du höra mig om du är döv? Det gör jag inte. Du svarar på mina frågor. Du är så förutsägbar så jag gissar vad du ska säga. Är det så pass alltså? Ja, det är det. Vilka andra problem har du då? Andra problem? Ja. Jag vet inte vad, jag hatar det här programmet. Ja. Jag vill ta mig härifrån så fort som möjligt, men jag kan inte för jag är lam. Nej. Jag kan inte det. När får vi se riktig underhållning för oss svårt handikappade? För det här programmet är värdelöst. Det enda vi får se nu för tiden är den här epileptiske pojken, Håkan Hellström. Och så, ja, Niklas Strömstedt förstås. Han är inte handikappad, fast han känns handikappad. Om vi går tillbaka till ämnet här, Robert. Ja. Vad tror du utlänningar har för bild av Sverige egentligen? Vad tror du utlänningar har för bild av Sverige? Ja. Vad gör du? Va? Vad sysslar du med? Nej, ingenting. Jag skulle kunna svara på den frågan. Jag kan göra det. Men, ja. Men inte här, va? Vad vill du svara på den frågan då? Ja, kan du komma till Centralbordet imorgon klockan 19? Nej, det vill jag verkligen inte göra. I härbasten. Ta med dig egen stjärtlapp. Så tar jag med mig surdegen och miniskidorna. Då svänger det på. Ja. Hör du? Ja. Hur brukar du bemöta turister? Hur brukar du bemöta turister, Robert? Va? Hur brukar du bemöta turister? Ja, men rak jävla höger. Alltså. Ja. Är du... Förlåt mig, alltså. Jag trodde det var sån här sandsäck, alltså. Hon är alldeles skolformad. Är du alltid... Nej. Kära Annika. Nu när du har fått... Jag har fått din Johan här, som du ville, va? Eller du var ju så illa tvungen, vad fan. Du ska använda riktiga kondomer, Johan. Inte sån här jävla gladpack från Ullared, det håller inte. Det är liksom bara nu. Se hur det blir. Han är min sång och min glädje. Nej, det blev det hemskt. Tack så hemskt mycket, Robert Gustafsson.